Är man småföretagare så är det viktigt att ha ett bra bankmål. Men det näst viktigaste tycker jag, det är att hålla sig ajour med vad som händer och gå på föreläsningar och utbildningar. Och då kan det vara lite svårt att få tid till det. Så jag har hittat ett bra sätt. Jag går på föreläsning här. Vill du följa med? Kom!